Sjukaste jag sett. Jag kan inte. Hallå! Välkomna till ytterligare en Custom Clubs söndag med Oskar. Ja, jag är här. Han är här. Jag är här. Hur mår du då? Bra. Spelat någon bra golf senaste? Ja, men lite bra golf har man ändå spelat. Ja. Det börjar ju lida mot sitt slut nu på säsongen, men en är det golf kvar. En finns det golf kvar att spela. Ja. Vet du vad jag tänkte vi ska göra idag? Ja, det vet jag faktiskt. Ja, men berätta vi har ju gärna. pratat om det innan. Ja, nej men så här. Jag kan väl dra det kort och gott att jag har gått i funderingen om det här väldigt, väldigt länge. Och jag började året med den klubban du håller i där. Om folk kommer ihåg det från min What's in the bag så hade jag ju en träsjua i bagen. Sen har jag dividerat lite fram och tillbaka. Älskar träsjuan. Men vi har ju haft det ganska vindigt här och blåsigt i sommar. Upplever jag. Så då var jag lite sugen på att beställa en sån här Apex UV som du håller i höger hand för att ersätta träsjuan. Ja. Men ja, sen letade jag lite och hittade en gammal järn 2 i förrådet. Så att vi ska faktiskt jämföra de här tre idag och se varför skulle man vilja ha en träsjua och varför skulle man vilja ha en järn 2 och så vidare. För grejen är ju som så här att det har ju blivit mer och mer populärt. Klubborna blir bättre och bättre. Framförallt i den här kategorin. Oh ja. Alltså trä 5, trä 7, trä 9 för den delen också. Elver också. Ja, till och med det. Järn 2-er, järn 3-er, driving irons. Det är någonting som nästan håller på att fasas ut. Yep. Kollar vi på hybrider så är det ju faktiskt också en klubba som framförallt i fitting nästan håller på att fasas ut för att det finns så himla bra alternativ. Så jag tänkte att vi skulle ta reda på lite idag vad egentligen skillnaden är för dig med dina klubbor och vad du kanske bör ha. Ja, jag ser ju detta i fitting ganska ofta så att jag tänker att även om jag slår bollen ganska högt och hårt sådär så kan vi diskutera lite vad som händer i olika svinghastigheter och sådär. Tänker jag. Så får vi lite tydlig blick på vad ni där hemma skulle kunna behöva. Ja, så att vi slår lite slag med varje och så börjar det. Sen så tänker vi testa även lite motvind. Kul! Och se vad som händer där. Ja. Om det är någonting vi ska ha från tid, ska vi ha från inspel. Så vi får lite olika spelsekvenser. Ja. Känns det okej? Absolut. Då kör vi. Hur bra som helst. Häng med! Ja. Så då, Oskar. Nu ska du få leka lite. Kul! Nu har du, jag har satt ut dig på The National. Ja. På Lakes Course, hål nummer 18. Korrekt. Du har 235 meter till flaggan. Ja, det är långt. Just nu ingen vind. Nej. Nu är du duktig på golf, så du kan ju slå bollen långt. Men vi ska se här då ifall det är någon av de här klubborna som passar bättre, sämre och så ska vi testa även med lite lätt motvind. Ja, men precis. Vi börjar med min järn 2 då. Ja. Tänker jag. Vi slår några bollar och ser vad som händer. Ja. Och vad är det för järn 2 du håller i? Jag har ju letat hemma i källaren. Jag är sjukt stolt över den här. Det här är första versionen av en utility-klubba som Callaway någonsin släppte. Prototype X heter den. Jag måste ju säga då bara för att jag säger det, men den är så gräslig den klubban. Det ser ut som en chipper, men man tager vad man haver. Ja. Och så har du något Oban Devotion Hybrid X stiff variant. Något som funkade bättre än regular-skaftet som satt i. Ja. Vi testar. Vi kör och så ser vi ifall du lyckas göra underverk. Ja. Safear du lite där eller? Ja, men vattnet känns ju lite hemskt sådär. Ja, men det ska ju inte vara för lätt för dig. Nej. Men den är ändå bra. Ta den. Kollar vi på datan där så 4-2 i spin, 45 landing. Ja. Ja, det är bra. Den där är värre dock. Är det fiskeboll på den? Nej, ja. Slicear in lite gött. Ja. Sen är ju jag en person som slår väldigt högt. Så att vi får ju lite ta det i åtanke när vi gör det här testet också, tänker jag. Sådär. Samma spin. Ja, men det var en topp. Inte så bra helt enkelt. Ja. Sliceklubban. Det här märker jag ganska ofta i fitting när man får någonting lågloftat i handen.
så har man en tendens att ställa upp den för att man tycker att den känns lite för aggressiv. Men vad jag tycker är intressant, för det som vi ska testa nu, det är ungefär samma loft på alla klubborna. Ja. Men där pratar vi lågloftat. Ja. Och pratar vi träsjuan sen, Pratar vi högloftat. då pratar vi högloftat. Ja, precis. Det är lite det som vi ska försöka reda ut här nu, vad som kan vara rätt och fel och upp och ner och höger och vänster. Ja. Där har vi någonting som kommer ut väldigt, väldigt lågt. Jag försökte dra den lite grann. Ja. Ja. Tufft hål du har satt upp mig på. Vi tar en sista. Ja, du får en chans till. Hittills har du inte träffat green. Nej. Den tog du fint. Det var bästa slaget, va? Ja, men den är okej. Den är okej, säger han. Den hade jag tagit på banan. Ingen kaxig gubbe. Då var det den för igel då. Ja, men det är bra. Men okej resultat skulle jag säga överlag på de här slagen. Ja. Jag tänker att vi går på en hybrid nu för din del. Ja. Så här har vi en Callaway Apex UV. The OV UV Utility Wood. Ja. Den får du, så kan jag ta den. Och här har jag ju valt att jämföra med en UV på grund av att den hybriden ligger lite mer öppet. Ja, men det är en hybrid som skulle du ha hybrid så är det den hybriden typ jag hade spelat. Ja. Korrekt. Fortfarande samma avstånd, vi har inte flyttat bollen någonting. Så vi har fortfarande 235 till flaggan, spelas strax uppför. Landningsvinkel ungefär 45-47 hela tiden där, va? Ja, vi hade ju en som var lite lägre. Låg på ungefär mellan 4 och 4,3 spin. Ja. Och lite lättare att få runt den här. Upplever jag. Den är ju betydligt längre. Ja. Är den. Du slår sig denna 240 meter i luften. Ja. Gör du. Samma spin ungefär. Yes. Det känns lite som, nu sprider jag här lite grann, men det känns lite som att man får en längre och större klubba, att man slår den lite hårdare också faktiskt. Det där kändes som att precis du kom med en liten kutt på det, då drar vi upp lite mer spin. Vi ökar också ganska mycket hastighet i klubban. Lite längre klubba. Kolla på den gubben. Där har vi faktiskt någonting som är representativt. Jättefint golfslag. Tack. Vi tar den sista, va? Kollar vi på den sista så kommer vi in med 58 graders landningsvinkel, 4,5 till spin. Ja. Jag tror inte den är 58 om jag ska vara helt ärlig. Så den landar lite i uppförsbacke och trackmannen tar det. Så är det säkerligen. Men det är fortfarande bra siffror. Ja, absolut. När vi letar ett slag in mot green. Den är toppad. Ja, vi tar en sista då. Den är inte så där himla vacker den där. All right. Högt det. Det går högt och det går långt. Känslan är du har lite svårare att kontrollera. Ja, men en aning. Både i sidled och i djupled. Ja. Landningsvinkel 55 där. Så ja. Jag tror för din del att det ska bli intressant att se hur den här presterar nu. För nu får du din egen träsjua. Ja. Callaway Oysmoke Triple Diamond. Ja, en klubba som jag trivs ganska bra med i år faktiskt. Och ett Torade VR 80. Ja. Har vi i den samma position. 20 grader loft på den här sjuan. Gillar du att spela med en liten fade eller brukar ditt... Normalt sett så brukar vi spela kanske lite drå. Jag spelar den här ganska rakt ut på banan faktiskt. Ja. Sen så tycker jag att när man börjar med järntvåan så blir det lätt att man faller in i den här lilla fade-svingen lite grann. Betydligt mycket mer spin. Ja. Öppet blad. Men som du ser, den håller sig, nu är den här lite öppet blad på, men den håller sig ganska så högt och rakt.
57,9. Ja, det är mer än vad jag slår min wedge. Det där skulle jag säga är ganska naturligt hur jag brukar slå den här klubban. Ja. Men som sagt, den här spinner ju betydligt mycket mer. Kanske att jag tänker, kollar man på längden 2,35 och då hade man hamnat här på banan. Yep. Kanske att detta är ett klubbval du inte hade haft. Jag hade nog valt en 2,25. Kanske siktat ut lite mer höger. Ja. Hade jag börjat flyga den här över vattnet 2,30 så hade jag nog inte slagit den. Men 2,20 absolut hade jag slagit den. För då kan jag spinna upp den ändå bara på gröna sidan. En sista där. Yes. Slår du riktigt fint. Sådär. Det är ju där missen ska vara någonstans. Just i detta läget. Ja. Men nu har vi testat lite olika klubbor. Ja. Det vi kan konstatera tycker jag. Det är järntvåa. Går lägre framförallt. Det gör den. Du Absolut. slår den fortfarande högt. Ja. Kollar vi hybriden så kunde vi få lite högt och lågt överallt. Kollar vi på din träsjua som du har nu. Enklast att slå. Men Egentligen kanske bäst i consistency till både bredd och längd. ja. Alltså jag skulle säga så här, nu är jag ju en person som svingar ganska hårt. Alltså jag svingar 116 med den här träsjuan nu. Det är ganska hårt. Jag mår väldigt, väldigt bra ut av den här sen höst, tidig vår. När jag inte svingar lika fort, för då får vi den här launchen och det spinner inte lika mycket då för mig. Det är också därför jag har letat mig någon annanstans nu när det blir varmare. Och därför jag slängt in järntvåan i bergen. Så. Men jag tänker om vi lyfter ämnet, om vi pratar om varför vi egentligen gör den här kollen. Ja. För att vad vi kan se, dels vad vi säljer, framförallt på fitting men även i våran shop. Spon till exempel. Det använder inte folk lika mycket idag. Nej. Vi säljer mycket mer träfemmor, vi säljer mycket mer träsjuor. Japp. För att de klubborna är så pass bra idag. Och jag trycker ju på den här klubban oftast. ja men precis, och lite det som vi pratar om när vi gör en fitting och någon kommer in på en spoon och säger jag ska driver och spoon. För det har jag alltid haft. Absolut. Testa en 5 istället. Ja men den här går ju längre än min spoon. Men varför alltså, är det så? Trä 4, trä 7 är en kombo som jag säljer extremt mycket av. Ja, den har jag. Ja, och alltså någonting som man får upp lite högre upp i luften. Vi diskuterade lite innan. Om man nu ska ha en spoon från 10 för att komma långt ifrån 10. Bättre om minidriver, större träffyta i så fall tycker jag. En spoon funkar om vi är här uppe i hastighet. Men har vi inte hastigheten för att få den att flyga upp i luften? Helt meningslöst var den i bergen. Men någonstans så kommer vi tillbaka till det som vi pratade om förut, där med mycket loft, lite loft. Nu har vi ungefär samma loft på de här klubborna. Men några känns lågloftade och några känns högloftade. Alltså du kommer alltid tycka att det är lättare att slå en klubba med mycket loft. Slår du en klubba bättre, träffar bollen bättre, får upp den i luften, får en bra spin på den, kommer den gå rakare, den kommer gå längre. Och jag tycker någonstans även om vi hade något magiskt bra slag med hybriden, vi hade ett magiskt bra slag med järntvåan. Men kollar man vad man vill känna en trygghet i när man slår långa slag, även om du spelar på 80 svinghastighet, så kommer du med största sannolikhet få ut mer av träsjuan. Av en träsju, av en träfem. Om vi inte har lika långt och jag bara slår en liksom ett sånt slag, så får jag ju bra höjd. Den blir bra i fart. Skulle jag göra så där med järntvåan, den är inte över backen. Nej, men precis. Men vet du vad jag tänker vi ska göra nu? Bara för skull. Ska vi sätta upp ett motvind? Ja, kul! För att vind är ju någonting som påverkar oss. Och normal vind i Sverige, om det finns det, vi leker med normal vind, det är ungefär 4-5 sekundmeter. Så vi sätter ut den på 5. Det är ganska mycket i Trackman. Är det. Men vi sätter ut på 5 i motvind. Och så ser vi, tar vi om det från början. Du får järntvåan igen. Ja, tack. Så ser vi bara vad som händer ifall du tänker annorlunda. Ska vi ha lika långt kvar? Tufft. Jag tänker så här, vi behåller samma avstånd. Men kanske att du kanske inte går över vattnet lika tydligt. Men exakt. Att vi lägger ut så
vi kanske vill vara strax höger om green. Ja. Där någonstans. Och jag har ju märkt det nu när jag byggt mitt sätt att min järn 4 kan slå ganska långt. Så att järn 3 som jag hade från början, som jag matchade med järn 7, eller med trä 7, har jag gått ifrån för att den är inte så stor skillnad mot min järn 4 längre. Därför satte jag i den här. Så får vi se om vi kan testa leka lite mer med bollen. Vi har lite annat fokus på att vi vill landa bollen. Ja. Vi har 5 meter motvind. Då tänker du att du slår en sån. Ja, jag tänker att jag ska försöka rulla upp någonting. Ja. Resultatmässigt ganska bra. Ja. Och lite fejdad. Här ser vi direkt, alltså just när man går tillbaka när vi kollar på träsjuan och så vidare, vad som händer också med höjden. Ja. Ja, men så är det ju. Alltså, den slår du inte klappkass. nej. 160 boll. Den här är ju fruktansvärt användbar från TIF från min sida som är lite svajig med driven emellanåt. Ta den sista där, va? Topp. Ja. Men där har vi också lite signifikativt för typ driving iron-klubba. Det är ingen lätt klubb att spela. Nej, och hade inte jag, alltså jag kan ju skicka upp den här mil upp i luften. Hade jag inte klarat det så hade jag aldrig spelat den. Ja. Men vi testar hybriden och ser hur den ter sig. Den får du vara med. Ja. Samma läge, samma vind, samma liv. Här känns det lite grann som att jag kan fortfarande forma bollen lite mer. Vill du göra det på detta slaget? När det är så här motvind och jag behöver få den så pass långt, absolut, då hade jag velat hålla någonting under vinden. På det sättet. Visa en gång till bara med handen hur du tänkte. Så ja, yes, bra. Ja, men jag står ofta så när jag tänker vad du ska slå. Ja, men där, så. Jag gillar det. Bra slag. Slice me nice. Här kan vi se vad 5 meter ändå gör väldigt mycket i motvind. Ja, ganska stor skillnad på carryn där. Väldigt. Nu försöker jag ändå hålla ner den lite grann. Den där är fruktansvärt bra slagen faktiskt. Det är det. Men den dör. Men det här vill ju säga, alltså, då måste vi ha farten för att komma upp i den spinnen för att den ska dö. En träsjua med lite spinn bär ju igenom vinden på ett annat sätt. Om vi testar att slå den här nu då. Nu svingar den 113. Jag tar ner den till typ 109. Du är så kaxig ändå så att du känner att du... Ja, men jag ska försöka i alla fall. Slår vi ut den lite till höger. Ganska mycket till höger. Ja, det blir lite osynkad helt enkelt. Bara för att se vad som händer med spinnen tänkte jag. Och det här är ju öppet blad, förra var med lite stängdare blad. Vi ligger på ungefär samma spinn. Ta en till så. Ja. Ja, men det är bra slag. Absolut. Är det. Du ska få träsjuan av mig. Nu vet ju vi direkt egentligen att det här kommer ju aldrig nå fram. Nej. Men jag tycker fortfarande så det vi letar efter det var vilken klubba egentligen är det som man kanske bör satsa på. Ja. Ja, vi kör. Så vi kör. Kan vi se här att den landar in på 200 carry. Den är inte bra. Men så, hade inte vattnet varit där? Absolut ett dåligt slag. Vänta lite. Är det en sån golfklyscha? Hade inte vattnet varit där? Golf utan om. Ja, det hade varit en bra sport. Men det blir ändå flykt. Nej, fruktansvärt dåligt träffat.
vinden med. Det här blir genast när det blir in i vinden. Så försöker jag forma den här klubban. Den här klubban är inte till för att forma. Nej. En sista. Nej. Kolla vet du. Får man panik i skallen? Ja, men det är bara för att det är motvind. Det är bara för att det är Ja, motvind. jag vet precis hur det är. Men jag tänker som så här, vi tar en liten paus där nu. Gör vi. För jag skulle ändå vilja prata lite liksom mot gemene man. Ja. Du är en golfare, jag är en golfare. Du som tittar är en golfare. Jag tycker ändå man ser tydligt vad egentligen de här olika klubbarna gör. Ja, alltså, Jag tycker vi ser att järn 2an. Ja. Kan du slå en sån typ av klubba, järn 3, järn 2, så är det ett bra alternativ. Framförallt när vi jobbar i motvind. För där hade vi inte lika stor skillnad. Nej, och jag har ju märkt så här att jag är ganska så... Jag är en golfare som tänker väldigt mycket när jag är ute och spelar. Får jag motvind så försöker jag göra någonting med bollen. Jag är liksom så här, jag slår aldrig ett vanligt rakt slag. Liksom. Så jag har märkt det med järn 2. Jag använder väldigt mycket järn från 10 för att lägga ut mig på fairway. Ja. För min del så handlar det inte om att men det är för smalt för driven, jag tar spoonen. För jag kan lika gärna slå driver om jag slår spoon. Ja. Jag kan lika gärna slå driver om jag slår träsju. Lite så känner jag. Ja. Så järn 2 från 10, skitbra. Järn 2 om jag inte har... Säg att det hade varit en... Ja men nu är det typ en ögring. Hade det varit vindstilla här så hade jag alla dagar velat spela den här istället. Så att järn 2 åker i på banor som jag har mycket järn från 10. Alternativt inte behöver gå för så många par femmor som är 2,30. Är det många par femmor som jag behöver gå för 2,30, det är en parkbana, det blåser inte så mycket. Alla dagar i veckan träsjuan, för den tycker jag är så mycket lättare att slå bra. Så. Men om man tittar då på UV:n som vi slängde in där i mitten, som jag funderar på lite grann. För min del som slår högt så slår ju de lika högt. Ja. Jag slår UV:n och träsjuan lika högt. Vilken hade jag då valt? Större huvud, mer att träffa på. Jag hade valt den här alla dagar i veckan. Ja men precis, och jag tror vi kan någonstans, om vi ska summera lite också. Alltså att ha en driving iron, ett lågt loftat järn, är en tuff klubba att slå. Framförallt från fairway. Ännu tuffare från ruff. Om vi kollar på den gemene man-golfaren. Visst, på tv och allting så ser vi allt möjligt. Och så att du ligger och svingar på en järnklubba då på 110-112. Ja, alltså men exakt. Om vi kollar då på UV:n. Eller hybrider generellt. Ja. Jag hade nog kanske inte satt en sån i din bag. Nej. Just för att den är lite svår att kontrollera. Ja. Hybrider generellt. Däremot för den golfaren som spelar mycket, alltså, den som kanske inte slår så långt, så tycker jag att hybrid är ett väldigt bra komplement när vi bygger en bag. Absolut. Jag tycker att man kan kolla på torspelare som spelar en UV för att de slår den lägre än en träsjuga. Absolut, jag köper det. De slår den högre än en järn 2. Passar jättebra. Men för en golfare som inte hanterar en järn 6 och järn 5, hybrid 6, hybrid 5, mycket lättare att hantera än kanske en... Ja men träelva är ju en transportklubba. En hybrid 6 blir ju som en inspelsklubba. Så kan man väl se det, tänker jag. Ja men precis. Och kollar vi på högre loftade träklubbor. Ja. Och det är väl lite det som jag känner att det är där vi ska trycka lite på. Att om man är ute efter att bygga bagen, bygga framförallt toppen av bagen och följa efter sitt järnsätt. Var inte rädd för att testa. För vi ser också att det är lättare. Visst, längden skiljer sig. Ja. Men jag tycker att kollar man på dina slag här nu, där du är mest konsekvent. Visst, du var lite off i slutet när vi skulle börja leka med lite bollflykt, motvind hit och dit. Ja. Men vi ser ju också att utan vind så är du ju ändå där hela tiden. Med den här ja men precis, med en träsjua. Tar vi hybriden så vi hade någon pullad vänster, vi hade någon jättesläpp höger, vi hade något som var jättebra och jättefint. Järn 2 är väl egentligen den som höjdmässigt för min del flyger bäst, men den är också svårast att träffa bollen bra med. Den här flyger högt, flyger samma längd, lätt att slå. Hybriden mitt emellan. Liksom. Precis. Så jag skulle ändå vilja skicka ut liksom till alla er där hemma att är ni på jakt efter att bygga vidare på toppen av bagen, kolla på högloftade träklubbor. Slår du bollen hårt, slår bollen bra, då kan vi börja kolla på låga järnklubbor. Men jag skulle ändå vilja säga att du behöver nog kanske svinga runt en 100+. Jag skulle säga så här, har du inte en järnfyra i bagen,
För att du inte får den att flyga ska du inte ha en precis. Då ska du ha en 3-7. Har du en järn 4, järn 3 bägen och klarar av det, slår järn 4 högt, absolut. Det kanske en järn 2 funkar. Men då ska järn 4 flyga bra. Ja. Är det något annat du vill skicka med till våra kära tittare? Nej, men klassiska begreppet gubb-7 tycker jag är bortmyntat. Ja. Kolla Ludvig Åberg spelar 3-7 i bägen. Dustin Johnson. Han spelar till med 3-9 ett tag. Ja. Alltså, högloftade träklubbor är inte pensionärsvarning utan även min ålder kan liksom ha det här. Så att, ja. Så. Ja, men absolut. Jag tycker detta är ett avsnitt som jag vill nå ut till många där ute av att våga verkligen testa högt loftade järn eller träklubbor. Så gör det! Ja. Testa högloftade träklubbor. Så syns vi en annan dag. Det gör vi. Tack för idag.